Att minska sitt koldioxidutsläpp är en utmaning för många cityföretag. Det är trångt, svårt att komma fram och ytorna som krävs för en bra återvinning är ofta dyra. City Services är en hållbar tjänst för till exempel kontor och köpcenter. Rangsells effektiviserar flöden av varor och avfall, vilket gör att kunderna spar tid, utrymme och resurser. Varje kundlösning är unik. Det kan handla om bemannade lastkajer i källaren, där Rangsells sköter transporterna. Vältärmad bortforsling av avfall och våningsplanshämtning där allt registreras via handdator. Slutresultatet är alltid bättre logistik och minskat klimatavtryck. Vill ni ha ett förslag på en lösning som passar just er? Boka en tid med något av Rangsells proffs på tjänsten City Services och bli en del av kretsloppet.